Barbara är. Barbara, jag vet inte om det är samma i Finland, men i Sverige så är Barbara en sån här upplåsbar docka. En som man kan göra snuskiga saker med om man vill. Och den är alltså då på korset enligt vår uppfattning. Och det är därför vi heter så. Jag var 13-14 års åldern. Jag spelade med ett band alltså när jag var 14 och då träffade jag Ida av en slump. Och så började hon spela i det bandet som jag spelade i. Och vi gillade varandra som fan, så att vi fortsatte spela något eller ett par år innan vi hittade Jannike då, som kom med bandet och på trummor direkt. Och det var då vi bestämde oss för namnet Crucified Barbara. Sen kom Mia med 2001, först bara på som gitarrist. Ja. Och sen började vi sjunga 2003, slutet av 2003. Precis innan vi skulle börja spela in skivan så kom vi på att det var kvinnan för jobbet. Vad handlar era låtar om? Vad handlar er musik om? Allt möjligt, men det är du som skriver de flesta texterna. Så att... Ja, men det är en salig blandning mellan skratt och gråt. Men allt från att vara bakfull till idiotiska killar till bra alltså förhållanden och... Alltså, vad kissa på sig och lite... Allt möjligt. Allt möjligt, man kan inte komma på. Vi har inga riktiga begränsningar, vad skriver de? Okej, next song is called Going Down. Save me, I'm such a mess. Help me.
song is about what happened when you're waking up on the boat. And when you're waking up, when you almost don't get on the boat because you're too late. Don't get on the boat. Anyway, the boat song. I got a humorn för er när ni gör musik? Alltså det har ju faktiskt varit en ganska viktig del, särskilt de texterna tycker jag i alla fall som vi har skrivit till den här skivan, just för att man inte vill
man vill inte bli för seriös och pretentiös, utan man vill visa att man faktiskt inte tar sig själv bara på allvar hela tiden, utan man kan ha kul och skratta också, fast det är inte bara roligt och skoj heller, utan vi försöker blanda. Jag tycker det är viktigt att både kunna vara seriös och kunna skratta och ha kul. Ja, vi har inte liksom varit att man har suttit och tänkt när man skriver texten, utan de har liksom bara kommit fram i olika tillfällen. Så att en del är lite mer seriösa och lite deppiga, och andra är bara på skoj. Hur seriöst då är själva musiken som ni håller på med? Hårdrocken eller metallen? Hur ni själv skulle definiera den? Jag skulle säga att det är jävligt seriöst. Det är verkligen inte på skoj. Det här bandet, det tar vi jätteseriöst. Vi jobbar ju hårt. Det här är ju det vi gör framför allt annat. Det som är viktigast för alla oss. Så det är ju inte på skoj. Men det är ganska skojigt. Ja, det är skojigt. Men... Vad har varit roligast hittills under Crucified Barbaras karriär? Okej. Okay. Så mycket. Senaste roliga grejen var ju att vi bland annat var här i Finland som förband till Sepultura in Flames. Det var definitivt en av höjdpunkterna. Ja, verkligen. Vi har spelat stora festivaler förra sommaren, vilket också har varit superkul. Men alla småspelningar vi har gjort runt om i Sverige i små hålor, det har också varit kul. Det finns många höjdpunkter. Det roligaste just nu var att vi blev bokade till Sweden Rock igen, så det ser jag fram emot. Det har varit väldigt kul. Redan kul. And now we're gonna play the title track of this album, which is called In Distortion We Trust. What the fuck you got?
you play.